Och jag tänkte berätta lite om hur jag kom in i rally, hur jag skaffade en bil och hur jag gjorde i ordning den bilen som jag nu använder. Jag har aldrig kört rally innan. Min pappa gjorde det när han var yngre, men jag själv har aldrig kört. Det är någonting som jag alltid drömt om att få göra. Nu så fick jag tillfället när jag hade både inkomst och tid att göra det. Och jag kollade runt på lite olika serier, eller klasser kallas det. Och det jag kom fram till var att antingen får jag börja i VOK, grupp F eller grupp E. Jag ville ha någonting som skulle vara billigt och skulle vara lätt att ge sig in i och liksom inte kräva för hög budget för att fortsätta hålla på med. Så jag började kolla och då var det framförallt VOK som jag kollade på. Var att kolla på en 240. I VOK så gäller det ju 240 eller 940 i stort sett. Jag tyckte att 240 verkar mer lockande. Och jag var och kollade på en, men den var så bucklig och antingen till rost och så vidare, så jag valde att gå vidare från den. Sen dök upp en annan 240. Det här var en grupp E, men jag tyckte inte att det spelade så stor roll. Jag är ute efter att få köra så mycket som möjligt. Det spelar inte så stor roll exakt vilken klass jag handlar om, utan det handlar om att få köra bil helt enkelt. Så hittade den här gula 240 då på Blocket. Och då kollade på den, den såg jättefin ut på bilderna. Den var inte så jättebra lackad, men den var i alla fall en klargul färg. Så det såg ganska fin ut. När jag var där och kollade på den så såg den kanske inte riktigt så fin ut som i bilderna. Men den såg ändå helt okej ut och det var lite saker gjort med den. Det var nya bussningar och så vidare. Motorn är ju helt original som det ska vara i den här klassen då. Vi upptäckte sen när vi hade tagit hem den, det var ju att trösklarna hade ju mycket rost i sig. Det satt några gummiskydd för trösklarna som vi hade tagit bort när vi kollade på bilen och känt lite. Och då märkte vi att ja, men det var nog lite rost, men det får bytas, det får man nog förvänta sig med bilen här prisklassen. Jag tror jag köpte den för runt 35 000 om jag inte minns fel. Men det var i alla fall alla papper och sånt fanns ju, och den såldes som startklar. Men så började vi riva i det och insåg att det var mer rost än jag trodde. Så det blev till att byta trösklar in mot golvet, upp mot hjulhusen. Det blev därefter började jag även försöka bur och grejer, och jag fick ändra med elsystemet för att det hade tagit eld när vi svetsade rosten. Så här ser alltså säkerhetshållen ut efter branden. Och det resulterade även i väldigt skadade kablar. Jag har försökt numrera alla som jag kan hitta till vilken säkring de hör, och för sen kunna förlänga kablarna. Kunna placera om alla säkringar någonstans här i mittkonsolen istället. Köpt separat säkringshållare för det. Ser lite mer rall ut samtidigt. Men det kommer nog ta ett ganska bra tag att få till det så som jag vill. Så, nu har det börjat likna något. Här har vi kabelhärvan. Nu ska det dras på något smidigt sätt. Under ratten. Inne här. Så att det sen kommer ut i mittpanelen där jag kommer montera de här två då. Ännu inte riktigt bestämt hur de ska sitta, men tänker jag dra kablarna först så jag får se lite vad det finns för möjligheter. Det finns lite sådana här onödiga kablar som, ja,
troligtvis någon gammal radio. Något relä för något elljus eller liknande. Så vi får se hur det här blir. Det jag framförallt ville se till att göra med den här bilen, det var att få den säker. Det var rost där buren satt, infästningen till buren. Där fanns det rost och det är ju inte tillräckligt bra. Det gäller ju att man ansvarar för sin kartläsares säkerhet och sin egna. Och då accepterar jag inte att det är rost i karossen eller att det är dåliga stolar, dåliga bälten, fel vinklar på bälten och så vidare. Så jag har lagt mycket tid vid att ha bra stolar, ha bra bälten, ha bälten som är monterade rätt. Och det har varit en liten resa innan jag fick bra infästning för bältena. Men det handlar om att få till vinklarna rätt. Har man en specifik infästning för bältena som jag hade i min satte i hatthyllan, vilket inte är att rekommendera. Det är enligt reglementet och så, men du vill helst ha så kort avstånd som möjligt och så vill du ha rätt vinkel. Det finns i beskrivningen på exakt alla de här vinklarna. Och det är ju för att handskyddet ska fungera fullt ut. Det är för att kroppen ska stanna i stolen precis som den ska. Och också att jag skaffade stolar som hålen passar mig. Och en stol där som min kartläsare passar i. Och det handlar då om att kunna liksom, byter du en kartläsare, se till att den passar i stolen. Känns det bra? Ja, det känns det. Det är ju i slutändan det som är det viktiga. Sitter den fel i stolen så att bältet kommer ut för högt genom hålen, så kommer inte stolen eller bältet göra sin funktion fullt ut. Och handskyddet kommer inte fungera och då riskerar du att skada nacken om det sker en olycka så att säga. Så det lades väldigt mycket tid med det. Buren förstärktes på flera ställen för att få den säkerheten som jag önskades. Det är en bil som byggdes på en tid där, ja, den byggdes för många år sedan och då fanns det inte eller var inte samma krav på buren som det är idag. Och man kanske hade ett annat tankesätt, jag vet inte. Men standarden för hur man byggde en bur så annorlunda då ut och det var så den buren såg ut. Men jämförde man den med en modernare bil så var den mycket klenare. Och det var väldigt många lösningar på den som inte var tillräckligt bra. Som inte jag hade gjort ifall jag hade byggt en rallybil och som blev till att rätta till. Vissa av de här problemen finns fortfarande kvar på bilen. Det är lite halvdana lösningar och så. Men den är otroligt mycket bättre när jag köpte den. Och jag har faktiskt lyckats köra hela 4 tävlingar med den nu. Och även fall det är nya saker som kommer upp nästan varje gång så blir den också bättre och bättre för varje tävling jag kör. Så här kommer ett litet ihopklipp helt enkelt av bilbygget. Upptäckte även att det är för långt. Stolen måste sänkas ner för att jag inte ska ta i. Vi kommer ju på sådana extra skydd. De sticker för långt ner och gör att jag slår i med hjälmen i de här. Och enda sättet att lösa det är helt enkelt att sänka stolen. Så det blir ju någon lösning mellan att få ner stolen så lågt som möjligt men fortfarande behålla lite styvhet i den här tunneln då. Och denna skapar ju även ett skydd ifall någonting slår upp golvet så ska ju fortfarande stolen sitta på samma position. Inte riktigt bestämt hur jag ska lösa det nu. Kablaget ser ut så här fortfarande. Bilen funkar och går att köra och allt men vänta på att jag ska få tag i en mittenplatta här i aluminium eller någonting sånt. Så allt kan monteras där. Även 3D-skriva någon lite platta som håller uppe dem lite snyggt. En tanke. Även här så jag var och jobbade vid precis jämte Lamborghini-affären i Italien. Lamborghini-fabriken ska jag säga. Och var inne på museet och var tvungen att köpa något. Och där fick jag tag i på klistermärken som jag tänker passa perfekt med den här färgen. Och märket på bilen såklart. Så det blir nog en av de sista detaljerna man får sätta på innan det är dags att köra bilen.
Troligtvis kostar ju den här påsen mer än klisterlapparna gjorde. En rallybil så är det alltså någon som kört med högtalaren i. Jag kanske säger en del, jag vet inte. Den ska bort i alla fall. Jag har ju printat några fästen för brandslingen. Några skruvar. Kommer du sitta över så här i bilen. Spännas fast i golvet. Spacers behövde även sätta in förlängda hjulpinsbultar. Därför behövdes de gamla pressas ut och de nya sätts in. Nu fixar jag lite saker som bara var dåligt gjort från början och ersätter den tunga kättingen med en lite lättare dragsnöre. Det här är i stort sett allt som jag fått ihop när jag filmat. Men jag tänker även att jag ska lägga upp lite mer från träningar och så vidare. Tack för att ni har kollat!